Hej allihopa, jag är så glad att få vara här idag. Jag ser att ni har en otroligt spännande agenda framför er och jag har fått förmånen att inleda dagen. Jag tänker att jag ska säga någonting om mig och min bakgrund för att den är relevant för den inriktning som jag kommer att ta idag när vi pratar om cybersäkerheten. Jag är alltså beteendevetare i grunden. Jag har inte en teknisk bakgrund. Började min karriär och jobbade på en liten butikkonsultbyrå där man jobbade med krishantering. En av deras största kunder var Försvarsmakten och militären över hela länder. Så att jag är liksom skolad i en försvarsmaktsinriktning när det gäller liksom krishantering, riskhantering, kontinuitetshantering. Allt eftersom jag jobbade med frågan så blev ju den mer och mer av teknisk karaktär. Och det gjorde att vi började liksom, uppdraget blev mycket mer att titta på hela cybersäkerheten, krishanteringen, riskhanteringen och hur hänger det där ihop. Jag kommer idag inte att djupdyka i de tekniska parametrarna och de tekniska delarna. Därför att det ser jag på agendan, att det kommer finnas folk som kan mycket bättre än mig. Däremot har jag två perspektiv som jag hoppas att jag ska kunna addera värde i. Och det är tillbaka till det där min beteendevetare på grund. Att vad är det som gör att människor inte fattar rationella beslut? Alltid när man är under press. Under krishantering så ser vi att, och det ser vi ju hela tiden i media eller andra företag, att när man är i ett pressat läge, vad är det som gör att man sticker iväg och fattar irrationella beslut? Så jag vill ha den mänskliga faktorn på det här med säkerhetsfrågorna idag. Den andra delen är som jag tycker att vi fortfarande brottas lite med organisationer generellt. Ja, vi har liksom ute i de tekniska grenarna personer som är så duktiga på liksom säkerhetsfrågorna, cybersäkerheten, informationssäkerheten och så vidare. Men jag upplever att vi har fortfarande utmaningar att få det där upp på den strategiska agendan. Hur får vi ledningsgruppen att brinna för de här frågorna? För ja, de förstår att hoten ökar, det här är någonting som vi behöver bli bättre på. Men de har det liksom inte in på kroppen. Hur kan vi prata om det sättet narrativ på det så att de gör att de tar med sig dig och i sina prioriteringar upp på agendan. Så där ska jag gå in idag. Jag vill också berätta en rolig anekdot. Givet mitt liksom det här med mänskliga faktorn, jag tycker det är intressant. Jag läser just nu en bok som handlar liksom om finansiell psykologi. Alltså vad är det som gör att återigen, då vi har ett ämne här, ekonomi, som gör att människor inte fattar rationella beslut. Vi vet vad vi ska göra, vi vet att vi borde spara si och så många månadslöner. Vi vet att vi liksom borde konsumera på ett visst sätt. Vi ser också att nu när ekonomin har hållit på att förändras så blir det här extra viktiga frågor. Och då läste jag en bok igår som sagt var, och då har de liksom en anekdot som de berättade i den här. Som understryker att ja, förberedelse, det finns ingen som kan stryka under så mycket som ja, att förberedelse är det som är nyckel. Det är det som är framgångsfaktorn. I den här, då får ni föreställa att nu är det andra världskriget. Vi ska hela vägen tillbaka till Stalingrad. Tyskarna ska in och attackera. De har en tankpark med 104 tankar. När de ska liksom upp, det är dags, nu är det dags, de ska in i tankarna, ut och attackera. Då är det färre än 20 stycken av de här tankarna som fungerar. Det är ett problem. Det visar sig då att de här tankarna har ju stått i garaget. De har liksom stått och väntat på att de ska användas. Under den här perioden, på grund av kylan och fukten och så vidare, så har det tagit sig möss in i tankarna. Och de har liksom då ätit på sladdar, motorerna och så vidare, vilket gör att de inte tänkte, vilket gjorde att de inte fungerade. Och då tänkte jag, wow. Alltså de här soldaterna när de ska ut i krig, det är nog mycket de har planerat för att kan hända. Men inte tror jag att de hade på agendan att det är mössen som skulle vara orsaken till att de inte lyckades med det de hade tänkt göra. Så att ja, förberedelse är allt. Men vi behöver också, det är aldrig det som vi tror kommer att hända som händer. Och det behöver vi också vara förberedda på. Med det sagt, så här ser agendan ut för idag. Jag tänker att jag har delat in de här 40 minuterna som vi har i 5 olika slottar. Jag kommer att köra en kort introduktion. Alltså, jag vet att en del av er här, det här är alltid svårigheter när man ska upp och föreläsa. Det finns de som liksom lever och andas frågorna. Och sen så finns det de som är lite mer nybörjare. Och jag vill ha med mig alla idag, så jag kommer att börja brett och sen kommer jag att tratta neråt. Så att ni som känner under introduktionen,
kom igen. Bear with me. Vi kommer att komma längre ner i detaljerna. Sen så kommer jag prata cybersäkerhet såklart. Jag kommer också beröra informationssäkerheten därför att de är så otroligt nära varandra. Jag tycker också när jag ser organisation, det där är ett problem utifrån ett organisationsstruktur. Därför att jag vill prata om hur kan vi bli bättre på de här ihop och hur kan vi få ihop det i ett helhetsgrepp tillsammans som vi pratar om digitalisering och så vidare. Så att det inte blir enskilda silos. Sen kommer jag då landa i krishantering. Och sen kommer jag försöka avrunda med 5 stycken viktiga medskick. Introduktionen idag då. Cybersäkerheten. Jag hör så många olika definitioner på detta. Jag gillar denna bäst. Praxisen att förvara datorer, servrar, mobila enheter, elektroniska system, nätverk och data från skadliga attacker. Det handlar om ett antal verktyg, processer, riskhanteringsmetoder och så vidare. I dagligt tal så inkluderar vi väldigt ofta informationssäkerheten och social engineering i detta. Skulle jag säga, så hör jag folk när de pratar om det. Varför är cybersäkerheten viktig? Jo, det handlar om att precis som vi vet så liksom vi lagrar allt mer på datorerna idag. Vi sänder mer information, mer data över nätverken. Vi ser också att efter covid så har vi fått en jätteskjuts i det där. Det är allt fler som jobbar hemma, som jobbar från olika typer av miljöer. Och det här vet ju vi, varje gång folk loggar upp sig på VPN:en så har vi en säkerhetsrisk. Vi ser att fler och fler system är sammankopplade och det är ingenting som kommer att sluta. Så är det. Vi var inne på det tidigare idag och jag hörde det nämnas att trend har utvecklats otroligt mycket bara det senaste året. Och det så är det ju med våran värld också. Jag tycker att när jag liksom läser på statistiken och försöker förstå hur stora eller omfattande är vissa typer av frågor så tycker jag ofta att jag känner att den är lite sådär. Ja, men statistik från 2021 den är liksom inte riktigt relevant längre därför att vi har haft en värld som har förändrats så otroligt mycket sedan dess. Och det gör ju såklart att det är svårt tycker jag att få tag på statistik och liksom sådär som är klockren och up to date. Men digitalisering, vi har redan varit inne på det. Det är en riskfaktor. Vi har urbaniseringen. Fler och fler människor flyttar in till städerna. Givet energikrisen till exempel så ser vi att det är fler och fler människor sådär som är beroende av samma typer av infrastruktur. Vilket gör att den blir ännu mer sårbar. Geopolitiska osäkerheterna. Jag tycker, titta på 2023 hittills. Och här är det ju så att givet Sveriges NATO-ansökan, givet att det pågår en massa koranbränningar så gör ju det här att Sverige, svenska företag, svenska myndigheter är extremt mycket mer utsatta just nu. Och där är ju det, det här har vi ju sett ett tag, att liksom det, vi kan titta på hur det ser ut i Iran, där man liksom cyberattackerna har ökat något enormt sedan det liksom revolutionen påbörjades och så vidare. Så geopolitiska osäkerheterna, det går inte att bortse från dem. Vi har klimatförändringarna som också driver extremt mycket säkerhetsfrågor. Och så har vi lågkonjunkturen. Huruvida man nu ska klassa det som en lågkonjunktur eller inte, där de tvistar väl de lärda. Men det vi vet att som händer just nu det är att vi har massor mer människor som kommer att få det mycket tuffare och som redan har fått det mycket tuffare. Vilket gör att precis som att all annan typ av brottslighet ökar när det är ekonomiskt pressade tider så gäller det även cybersäkerhet. Så faktorerna är många. Frågan ännu högre upp på agendan, behöver vi få den? Och framför allt så ska vi säga vi vet det här, vi som sitter i det här rummet. Men hur får vi resten av våra organisationer eller våra äldre släktingar eller vad det nu kan vara, hur får vi dem med på tåget? Jag brukar klassa att cybersäkerheten, det finns 3 typer av hot i det där. Vi har cyberbrottsligheten där det handlar om liksom, kanske att man vill ha finansiella, brottslingarna vill ha finansiella vinster utav det. Vi har cyberkrigen och vi har cyberterrorism. Cyberterrorismen handlar ju om liksom att skapa panik eller rädsla eller minska förtroende. Cyberkrig, det handlar ju väldigt ofta om informationssamling och är nästan alltid, skulle jag säga, politiskt motiverad. Det här,
De vanligaste attackerna, jag var inne på det under introduktionen. Vad är det som gör att folk fortfarande klickar på länkar? Vad är det som gör att folk fortfarande när de får det här mejlet att men din vd har bett dig att betala ut 1 miljon, gör det till de här uppgifterna och så vidare. Vad är det som gör att vi fortfarande gör utbetalningar? Vi har pratat om det här i 15 år, minst. Vi gjorde ett test på en av de bolagen som jag var ute och hjälpte och skicka såna här phishing-mail som man gör med regelbundna då, regelbundna mellanrum för att se, men klicka folk på det här fortfarande. Vi började i våras och tittade, ja men då var det något liksom mer generellt glad påskmeddelande och så skulle man klicka på en länk och så var det ett postkort. Postkort och någon glad påskhälsning med någon kyckling och så vidare. Där är ju folk tyckte. Där är man liksom mer observant. Sen gjorde vi ett test en månad senare. När vi skickade ut, du har blivit utsatt, din chef har gjort en extra lönerevision på dig. Här har du resultatet av den. Okej, nej, men då har vi mer än 50% som klickar på länken. Vilket gör att om jag tror att det är något som jag kan gagnas om, som är mer personligt, då är vi där och hoppas att yay, äntligen har jag blivit sedd för mitt fantastiska arbete och jag kommer få en löneökning. Så att vi är ju här fortfarande. Och hur får vi organisationen med oss? Konsekvenserna då? Det här vet vi om. Det handlar om produktionsförluster, det handlar om stora kostnader, det handlar om läckage, det handlar om förtroende. Jag kommer komma in på det här återigen med förtroendet i slutet när jag ska prata om krishantering. Och djupdyka i de typen av frågor och också titta på. Men när vi ser att bolag har incidenter, vad är det som händer med varumärket och förtroendet generellt då? Jag vet att ni har nästa agenda här så kommer ni få, eller någon av de kommande agendapunkterna så kommer ni få en genomgång av vilken typ av incidenter har vi sett på senaste dag, eller kriser och så vidare. Det här är några av de stora som jag vet att ingen har missat. Vi har liksom Bauhaus 2021, vilket slog ut 22 varuhus. Vi har Coop, 800 Coop-butiker i hela landet som slås ut. Och vi ser också, det tredje exemplet handlar om vindkraftverk. Och vi ser ju också då, givet energikrisen, att elbolagen, vindkraftverken och så vidare är extremt mycket mer utsatta. Samtidigt av regelverksskäl så är ju de extremt duktiga när det kommer till kris- och incidenthantering. De har också en kontinuitetshantering som är stark på plats, men fortfarande. Det här är en av mina hjärtefrågor. Vi har en enorm resursbrist när det kommer till säkerhetsfrågor idag. Cybersäkerheten, krishanteringen och så vidare. När man har gjort en prognos så ser man att 2024 så tror man att det kommer saknas någonstans 70 000 personer. Det är enormt. Hur får vi folk med oss? Hur får vi folk att liksom vilja utbilda sig till de här frågorna? Det finns ju massa olika typer av såna här yrkesutbildningar som ger cybersäkerhetsutbildningar. De är ett enormt behov av liksom folk som kan komma och föreläsa eller fungera som lärare under en period och så vidare. Ta chansen att sprida kunskapen. Det behövs verkligen. Och jag ser, vi är ett antal kvinnor här inne idag, men vi är inte supermånga. Och så ser det nästan alltid ut för mig när jag är ute och föreläser. Hur får vi se till att vi får liksom fler kvinnor så att det blir en mer diversifierad arbetskraft också? Därför att vi vet fler perspektiv, bättre problemlösning. Så det tycker jag också är en jätteviktig fråga. Hur får vi mer kvinnor att bli intresserade av cybersäkerhetsfrågan? Som sagt, jag var inne på det, informationssäkerhet och cybersäkerhet. Det är ju, och det här vet ju ni, cybersäkerheten, det är mer om tekniska delarna. Informationssäkerheten, det handlar ju mer om datan, informationen, hur ser vi till att den är skyddad. Jag skulle säga informationssäkerheten har ju i och med GDPR som kom för ett antal år sedan och åkt upp på agendan. Jag tycker folk och bolag förstår mycket bättre vad informationssäkerhet handlar om numera. När det kommer till olika typer av incidenter vi ser så är de här väldigt ofta sammankopplade. Jag tänker på AMF här igår, var det väl som det blev, gick ut med den informationen att de har varit utsatt för intrång. Och det är precis som vanligt det handlar om. Både de tekniska delarna används för att komma åt informationen. Jag vill prata också någonting om det här med förberedelserna och komma tillbaka till det redan här. Och det handlar om hur hör cybersäkerheten och krishantering ihop. Och jag vill säga att
Det går inte att vara duktig på cybersäkerhet om man inte har sin kontinuitetsplanering på plats och om man inte har sin krishantering på plats. De här tre hänger ihop. Det går inte att vara duktig på den ena utan att vara duktig på den andra. Dessutom vet vi att, som jag varit inne på, som ni också vet, att det rör sig så otroligt fort idag. Det är jättesvårt att hänga med. Incidenter händer ju hela tiden. Att ha barriärerna på plats så att det inte blir en kris, ja, det kan vi ha. Men vi kommer alltid att ha en risk att drabbas av en stor kris, oavsett hur väl förberedda vi är. Och då behöver vi kunna hantera den så att vi minimerar konsekvenserna utav den. En fråga som jag alltid får, tycker jag, och som jag också brinner för eftersom jag är förälder själv, det handlar ju om, och jag kommer inte gå in på det, men däremot så vill jag väldigt mycket tipsa om surfalugnt.se. Alla ni som har barn som börjar ge sig ut i den digitala världen. Här finns det så himla mycket tips och tricks som man kan liksom läsa på om tillsammans med sina barn och även hur kan man guida dem när de ger sig ut i den digitala världen. Det där är trixiga frågor, tycker jag. Så det är väl ett tips jag vill skicka med. Vi vet ju också att vissa sektorer är mycket mer utsatta än andra. Det handlar om myndigheter, kritisk infrastruktur, finansiella institutioner och även då alla typer av bolag där det handlar om compliance-frågor. Där man är väldigt reglerad av olika typer av regelverk och lagar. Vi ser också att business to business börjar klättra upp tydligare på listan där. Det som är positivt, det handlar ju om att det kommer fler. Jag tycker att detta är positivt. Organisationer där ute, ni kanske inte tycker det, därför att det är ofta trixigt att navigera. Men det kommer ju väldigt mycket mer lagstiftning som reglerar den här typen av frågor. Jag upplever för gemene man och för organisationerna där ute så var GDPR en game changer. Därför att det gjorde att alla på något sätt blev berörda utav informationssäkerhet, cybersäkerhetsfrågorna. Men vi har ju ett antal andra som guidar oss igenom vad man ska göra. Det handlar om NIS-direktivet, det handlar om säkerhetslagstiftningarna, det finns ett antal EU-riktlinjer och så vidare. Det jag fortfarande tycker att jag ser det är att bolagen, det handlar fortfarande, det är väldigt mycket en compliance-fråga. Ja, vi ska vara liksom, vi ska följa reglerna, vi ska se till att vi inte tar några risker kopplat till det. För mig är det här ett sätt att få liksom ordning och reda i sin infrastruktur. Det handlar om hur får vi ordning och reda på vår data så att vi också kan använda den på ett sätt som gynnar vår organisation. Så att vi liksom får den informationen vi behöver för att kunna öka affären, driva affären. För mig är det här en konkurrensfördel och en affärsmöjlighet. Det tycker jag fortfarande att när jag är ute och liksom när jag jobbar med bolag och också högre upp man kommer i organisationen så det finns en väg kvar att gå i det där. Det här är ju otroligt oroande. Det är ju också en möjlighet såklart. Man ser att 57% av alla svenska företag säger att man är oroad för sin ökade attackyta. Man ser också att 47% är så exponerade så att man inte är tillräckligt skyddad. Man har inte koll på sina sårbarheter. Typ hälften av alla företag. Så vi behövs där ute och vi behöver stötta dem och hjälpa till så att vi får koll på läget. Som sagt, statistiken tycker jag är trixig därför att det har hänt så himla mycket de senaste 18 månaderna. Men ändå för att vi ska sätta det här i någon typ av perspektiv. 72% är stora företag. Men 28% är småföretagen. För inte så himla många år sedan så skulle jag säga att det nästan bara var de stora företagen som var framförallt utsatta. Det där håller på att förändras. Vi ser också att gällande tredje part att det rör sig längre och längre ut i leverantörskedjorna. Därför att har du en sårbarhet långt ut i leverantörskedjan så är det ju då såklart möjligt att ta sig hela vägen in. Så det där är en förändring. Även de små företagen behöver ha sin cybersäkerhet, sin IT-säkerhet på plats. Ja, det är oftast de externa aktörer, 70%, som ligger bakom. Men däremot så vet vi också att insiderbrottsligheten kliver upp och blir vanligare och vanligare. Ett antagande, men ändå är att när vi går in i en liksom ekonomiskt svår period för många människor nu, kommer det då betyda att vi ser att även insiderbrottsligheten ökar? Möjligt.
De är fortfarande framförallt utsträckning ekonomiskt motiverade. Ja, vi pratade om cyberterrorism. Ja, vi pratade om andra typer av brottsligheter. Men det är fortfarande den ekonomiska vinningen som är mot den drivande kraften. När man tittade på, gjorde en prognos då för 2022, så säger man att ja, men 6 biljoner dollar tror man att det här globalt är ett problem, kommer att driva kostnad. Och man tror att minst 15%. Nu vet ju vi att efter corona, efter pandemin, så har det här ökat lavinartat. Så. Det här tycker jag också då, återigen, att gå tillbaka till min hjärtefråga, 95%. Det beror på mänskliga faktorer. Det beror inte på att vi inte har liksom, de rätta systemen på plats eller att vi inte patchar som vi ska och så vidare, utan det handlar om de mänskliga faktorerna. Vi måste få organisationerna med oss, vi måste förstå varför är det här viktigt, och vi måste också se till att det finns ju en naturlig konflikt i att ha cybersäkerheten på plats, därför att det kommer att kräva någon typ av hurdle eller insats. Det är någonting i mitt dagliga jobb som medarbetare som inte jobbar med de här frågorna som kommer att bli lite trixigare. Det kommer att bli en extra kontroll, det kommer att bli någon extra rutin som jag måste införa. Hur, och det gör att vi ser att människor och medarbetarna navigerar runt om där. Därför att du har inte möjlighet att sitta med de här liksom, ökade stegen när du är under press. Så vi behöver också hitta de här liksom, insatserna som är så pass små så att folk följer dem. Vem är utsatt? Ja, men vi ser ju att attackerna som sagt var ökar. 2023 tycker jag att det är svårt att få statistik på. Därför att det, givet att det händer så mycket så vet vi också att det är så himla mycket som händer under radarn. Det är så väldigt stort mörkertal i det där. De bästa siffrorna jag har lyckats få tag på är liksom 2022. Vi ser att det har ökat med 108%. Jag tror att den siffran är betydligt högre för 2023. Att vara inne på den här frågan, hur får vi liksom ledningsgruppen i bolagen, hur får vi upp det här på agendan? Det viktigaste man kan göra i min värld, det är att man får in cybersäkerheten i sin vanliga riskhantering. Riskhanteringen rapporteras ju vanligtvis för både ledningsgrupper och styrelser, och kan man visa på cybersäkerheten i det så är det det mest effektiva sättet. Väldigt många har inte kommit hit ännu, utan man rapporterar fortfarande cybersäkerheten som ett spår för sig. Det gör att den blir bortglömd, skulle jag säga. Det här skulle jag säga är det effektivaste sättet. Inkorporera den i sin vanliga riskhantering. Ja, men okej, hur trygga känner sig medarbetarna då? Det har vi varit inne på. Nej, men 3 av 10 chefer menar att deras medarbetare inte har fått någon utbildning i cybersäkerhet. 30% av medarbetare vet inte hur de ska bete sig vid en cyberattack. Vi har ett problem. Om vi ska titta på lite relevanta insikter som jag tycker är relevant att ha med sig då, så är ju det att förberedelserna, det är A och O. Det är det som kommer att göra hur stor konsekvensen blir av ett eventuellt intrång. Vi ser att hotaktörerna blir mycket, mycket järvare. Jag var inne och hjälpte ett företag för inte så himla länge sedan. Som hade liksom, där var det någon medarbetare som hade klickat på en länk. Hotaktören hade tagit sig in, låst lite information. Och meddelade då vänligt men bestämt att vi vill ha så här mycket betalt för att släppa informationen. Så här går du tillväga för att betala det. Har du några frågor är du välkommen att ringa vår kundtjänst. De är järvare, de är mer sofistikerade. Som vi var inne på, det är både små och stora företag. Att tänka att vi är ett mindre bolag, vi är inte utsatta längre. Det funkar inte så. Även de små bolagen måste vara på tårna. Ja, men hur ska man skydda sig? Vi har varit inne på det. Vi ska ha en grundläggande IT-hygienen på plats. Det är en grundläggande faktor. Det är grundläggande. Det är basen. Sen så handlar det om att höja awarenessen i organisationen. Och så jobbar vi riskbaserat. Vi kommer aldrig kunna säga att vi har all cybersäkerheten på plats på alla nivåer, högst upp på alla faktorer. Vi behöver förstå vilka är våra kritiska tillgångar. Vilka hot är vi utsatta för? Och sen behöver vi stänga det gapet.
Så att vi skyddar rätt saker, lägger insatserna, kompetensen, kapitalet där sårbarheterna finns. Ja, men hur börjar man då? Ja, men vilken information är mest kritisk? Identifiera den. Risk- och säkerhetsbedömning. Som sagt, det är inte ekonomiskt motiverat eller genomförbart att ha liksom högsta säkerhet på alla fronter. Det gäller att förstå. Här är mina kritiska tillgångar. Hur skyddar jag dem? Och så handlar det om att liksom, ja, men ha zoner och säkerhetslösningar för drift, tillgänglighet och anpassningsförmåga. Att få det här hela vägen upp på agendan. Ja, jag tycker att det blir fler och fler ledningsgrupper som har detta på sin agenda. Styrelser börjar även ställa frågor. Jag tycker att organisatoriskt så är detta. När jag ser hur många bolag väljer att organisera sig i de här frågorna så ser jag att ja, men CISO är ju kanske då, det börjar tillhöra IT, vilket det har gjort väldigt länge. Vi ser att informationssäkerheten ofta ligger någon annanstans i benet. Och sen har vi kanske den fysiska säkerheten som ligger någon helt annanstans i organisationen. Kanske har du också en crisis management group, alltså de som är ansvariga för att hantera krishanteringen vid eventuella incidenter som ligger någonstans uppe i liksom COO. Det är jättesvårt att få helhetsbilden när det är organiserat på det sättet. Så att jag tror att knäcka hur vi ska se ut organisatoriskt, det kommer också vara en av nyckelfrågorna. Och säkerhetskulturen. Hur får man ut den i organisationen? Jag kommer att skicka ut de här slidesen. Den här kommer jag inte gå igenom idag, för det här vet jag att allt ni finns. Men är det någon som behöver få upp de här frågorna på ledningsgruppen på ett bolag som man är ute och hjälper eller som man jobbar på själv och så vidare, så varsågod och använd punkterna om de kan hjälpa er. Jag tycker att en bra övning att göra, vi ska inte göra den nu, men jag kommer ge er verktygen för er att göra den hemma i lugn och ro eller på jobbet. Kanske är det någonting man ska göra i sitt team också. Det här är nylägesanalys. En fyrfältare som jag älskar, som jag tycker att man kan använda på allting. Den här använder jag även hemma när vi ska göra olika typer av projekt och så vidare. Min man blir galen på mig. Den är så enkel, den adderar så mycket värde. Börja med att titta, men vad har vi för fakta? När vi har, säg att vi ska göra en övning och titta på så, men har vi tillräckligt mycket cybersäkerhet på plats? Men vilken fakta har vi? Hur duktiga är våra medarbetare? Är vi utsatta för några typer av speciella hot? Verkar vi inom en sektor där vi vet att hoten är ovanligt stora? Och så vidare. Jag tycker också att det är relevant att titta på så, men hur rapporterar media just nu kopplat till de här frågorna, kopplat till våran sektor? Nästa del, det är att titta på antaganden. Men vad tror vi att det, vad kommer hända framöver? Hur tror vi att situationen kommer att utvecklas? Hur tror vi att media kommer fortsätta rapportera om det här? Och hur tror vi att kunder skulle reagera om vi hade någon typ av incident? Jag brukar tycka att ett rimligt worst case scenario är en ganska bra att sikta på här. Därför att frågan är ju alltid, men hur pessimistisk eller hur optimistisk ska man vara? Rimligt worst case skulle jag säga. Efter det, ta fram någon typ av inriktning. Gör man detta för sitt bolag så brukar jag säga, men skriv ut värderingarna och sätt dem på whiteboarden. Vi vet ju att, men nu är det ett urgammalt exempel, men Lotte Knutsson under tsunamin, så var deras strategiska inriktning var ju inte att så här, vi ska ta hem alla våra resenärer. Den strategiska inriktningen var att vi ska hjälpa alla svenskar som befinner sig i drabbade områden. Det är viktigt. Inriktningen är också viktig därför att det är en otroligt viktig värderingsguide. När man har haft någon typ av incident, då vill man kunna titta tillbaka på det 12-24 månader senare och säga så här, ja, men vi landade rätt. Liksom. Vi vill inte att Janne Josefsson ska komma och knacka på, utan vi landade någonting som vi känner att vi värderingsmässigt kan stå för. Okej, åtgärderna utifrån vad vi vet, vad vi tror att situationen kommer att utveckla sig framöver och vilken inriktning vi har sagt att vi ska ha. Men vilka åtgärder behöver vi då ta? Det brukar vara ganska lätt. När man har satt de andra tre, då brukar fyran komma av sig själv. Som sagt, jag ska beröra informationssäkerheten. Jag kommer flyga över den superduper fort. Därför att det här kan jag prata om hur länge som helst. Men givet att jag bara har 40 minuter och inte hela dagen.
Precis som vi har varit inne om, det handlar om den informationen, den datan vi har, hur ska vi skydda den? När jag jobbade som konsult så hade jag ett team som liksom var etiska hackare som jobbade med pentester, som jag vet att ni ska djupdyka om idag också. Deras uppdrag var ju liksom på uppdrag av bolagen då att försöka ta sig in i miljön och titta över, okej, men kan jag ta mig in någonstans? Det vi såg är att komma in och plocka ut information ur HR-systemen, det brukar vara det säkraste sättet. Det är nästan alltid möjligt. Jag kan plocka ut information om HR-data, vilket ju väldigt ofta är känslig information. Det är ett problem. Men det handlar ju om att jobba systematiskt. Det handlar om att förstå att men vi har massa typer av olika risker. Vi ska jobba på informationssäkerheten. Väv in den tillsammans med all annan riskhantering. Och hur kan vi jobba på det med ett strukturerat sätt och följa de guidelines, de regelverk som finns samtidigt som vi ser till att göra en konkurrensfördel eller en affärsmöjlighet av det här. Vilka behöver ha på plats? Precis som det är väl det korta svaret på det i alla typer av bolag. Men det här är sådana branscher som vi ser är extra utsatta. Vi har myndigheter, kritisk infrastruktur återigen. Vi har olika typer av bolag som är regelverksdrivna. Vi har kommuner och regioner ser vi verkligen börjar halka upp på listan över sådana organisationer som är extra utsatta. Riskerna, vi har varit inne på dem. Givet tiden så kommer jag inte att stanna och beröra dem nu igen. Vi har tittat på det, jag vet att ni vet det här. Men återigen, är det här sånt som ni känner att ni behöver hjälp med för att få upp frågan på den strategiska agendan när det kommer till ledningsgrupper och styrelser och så vidare? Varsågod och copy-paste när presentationen skickas ut. Relevant lagstiftning, den är ju väldigt stor utsträckning samma som cybersäkerheten. Det är NIS-direktivet, återigen, vi har säkerhetsskyddslagstiftningen och vi har EU-riktlinjerna. Råd för att komma igång. Vi har varit inne på det. Det är mer än bara tekniken. Det handlar om att man ska få in det i den gängse riskhanteringen, inte hantera den i ett silo. Det handlar om att se över rutiner, processer och se till att man har rätt personer på plats. Krishanteringen, som jag har varit inne på, hur bra du än har din säkerhet på plats, hur duktig du än är på din kontinuitetshantering, så kommer du att drabbas av incidenter av olika slag. Målet är att se till att incidenten inte blir en kris. Varför är det här viktigt? Nu har jag klippt in den här grafen här. Det här kommer från en studie som gjordes på Oxford för inte så himla många år sedan, där man har tittat på 100 olika bolag som har haft någon typ av kris under de senaste 5 åren. Det man har gjort är att man har följt aktievärdet och aktiekursen på de olika bolagen. Och tittat på under 250 handelsdagar, det vill säga ett kalenderår, hur har aktievärdet förändrats? Man har kunnat dela upp den här i två olika grupper då, för att titta på skillnaderna. De blåa är såklart de som har jobbat proaktivt med krishantering, som har haft de basala verktygen på plats och som har legat steget före. Det röda aktievärdet handlar om de bolagen som inte har haft det, utan som har tänkt, nej, vi kommer inte ha någon kris, nej, vi kommer ta det på uppstuds, och så vidare. Den ekonomiska skillnaden är ju enorm. Det man också kan se, vilket brukar vara en drivkraft för ledningsgrupper och så vidare, det är att det personliga varumärket hos de personer som sitter i bolagstoppen, när man trackar det och mäter det, så brukar det förändras på ungefär samma sätt. Så det om något skulle kunna vara en drivkraft för att få upp frågorna på agendan. Men att vara proaktiv, att vara förberedd, det är ju det som är framgångsfaktorn. Och hur är man då det?
Först, definitionen på en kris, det finns ju hur många som helst. Jag tycker om att använda den som är så enkel som att säga att det handlar om när organisationens vanliga resurser inte räcker till för att lösa problemet. När vi behöver mer insats i typ kompetens, det kan bara handla om kapital och så vidare. När det inte räcker till som vi har i organisationen för vanlig drift, då har vi en kris och inte en incident att hantera. När man tittar på okay, men vad ligger bakom de incidenter och när vi har en kris som inträffar, och vilka är de vanligaste orsakerna bakom? Det handlar om systemfel, det handlar om misstag och det handlar om angrepp. Jag skulle vilja säga att de nedres två oftast, då har vi återigen den mänskliga faktorn som är störst och bakomliggande. Gällande ledarskapet i kris och vad är de viktiga faktorerna att ha på plats? Så är det ju så att det är klart att ledarskapet är A och O. För att hantera en kris, att den får så lite negativ konsekvens på verksamheten som möjligt. Men vad betyder det då? Jag skulle säga att förmågan att fatta beslut hos en ledare under kris, det är det svåraste som finns. Och det är det viktigaste som finns. Utöver att vara proaktiv, att ha de liksom strukturella delarna på plats, så handlar det förmågan att kunna fatta beslut. Det betyder när någon typ av incident eller kris inträffar, vi har alltid för lite information. Vi vet inte kanske vad är det som har hänt. Vi ser några symptom någonstans i något system, eller vi hör det från kunderna eller medarbetare, men vi har nästan aldrig full kontroll på vad det är som ligger bakom. Det vill vi ha när vi fattar stora beslut. Ska vi säga att nu ska vi stänga ner de här två serverhallarna, eller nu ska vi agera på det här sättet? En kris kräver ju ofta väldigt liksom omfattande insatser. Ska vi våga fatta de besluten, då vill ju människor känna att de har all fakta på plats. Det är det svåraste som finns. Man behöver göra det ändå. Utifrån den här fyrfältarmodellen som vi var inne på, plocka fram den, fyll i den. Och känna att ja, men utifrån det vi visste vid den här tidpunkten så fattade vi det här beslutet. Man måste alltid vara beredd att ompröva det sen, därför att det går fort. Vi har inte haft tillräckligt mycket datapunkter på plats. Men fatta beslut, agera och sen styra. Om man tittar på okay, men vad behöver människor, medarbetare under kris? Då handlar om information. Jag har inte varit ute och hjälpt en organisation någonsin där medarbetarna har tyckt att de har fått tillräckligt mycket information. Det är alltid en bristvara. Information, information, information i olika kanaler från olika avsättare. Det handlar om struktur. När man är under väldigt mycket press så har man inte möjlighet att liksom leta runt. Strukturen behöver vara supertydlig. Det proaktiva arbetet, och det handlar om att ha ett antal av de här parametrarna på plats. Man ska ha en process för krishantering. Är man på ett litet bolag handlar inte det om att man behöver ha liksom en krisplan som är så här tjock. Det handlar om att liksom, ja, men på ett ledningsgruppsmöte eller i den organisation eller del av organisationen som är ansvarig för att driva de här frågorna. Men vad gör vi om vi har en typ av incident? Har ni pratat om det? Så, har ni inte gjort det? Så gör det. Det handlar om risk- och kontinuitetsplanering. Precis som jag var inne på, man kan inte vara duktig på det. Väldigt få bolag är duktiga på krishantering utan att ha sin risk- och kontinuitetsplanering ihop. Det där är en tråd som hänger ihop. Man måste ta helheten. Man ska också ha en plan för krishanteringen. Men hur ser den ut? Vem är ansvarig för vad? Vilka roller och ansvar har vi? Vad ska du göra? Vad ska jag göra? Det där behöver man ha tittat på innan. Annars så har vi väldigt ofta 50% av våra medarbetare som springer på en sak medan ingen gör någonting helt annat som är extremt viktigt eller minst lika viktigt. Vi behöver ha tydliga roller och ansvar. Jag tycker också att övningar är ett väldigt bra sätt att träna på detta. Där har vi både skrivbords- och simuleringsövningar. Skrivbordsövningar, det handlar alltså om att det är precis som det låter. Man sitter vid sitt skrivbord, man får olika scenarion och så diskuterar man fram. Okej, men så här hade vi löst det, så här hade vi löst det. Simuleringsövningar, då handlar det om att man har fullt blås på teater, kan man säga. Det är ju lajva kris, lite slarvigt uttryckt då. Men då har man liksom ofta personer som utger sig från media som ställer trixiga, svåra frågor. Vi har liksom polisen kan banka på dörren. Vi har alla möjliga olika typer av scenarion. De brukar vara extremt värdefulla därför att man ser vilka hål som finns i organisationen väldigt fort. Dessutom är det typ det roligaste som finns att göra dem där.
Det är dags att avrunda och jag tänkte då såklart att jag ska summera i 5 viktiga medskick. Repetition är lärandets moder. Säkerhet i allas angelägenhet. Det handlar inte bara om att vi som sitter här inne ska vara duktiga på det. Det handlar om att vi ska få med oss hela våra organisationer, alla på vårt företag måste förstå varför det är viktigt och vad deras roll är. Vi måste förstå vilka hot vi är utsatta för och identifiera de viktigaste tillgångarna. Stäng gapet, fokusera på det. Där har du med största sannolikhet dina viktigaste svaga eller mest svaga punkter. Hur ser vi till att få upp den strategiska frågan, säkerhetsfrågorna på den strategiska agendan? Det kommer att vara avgörande för hur mycket budget, hur mycket resurser vi får och så vidare. Och slutligen då, ligg steget före. Var förberedda. Jag har också, företag som skrivit en bok på frågan. Den heter Att leda i kris, skapa förtroende i en komplex värld. Jag har med mig 10 exemplar av den här. Är det någon som känner att jag skulle gärna vilja ha ett ex, så kommer jag att dela ut, skänka bort 10 stycken ex. Jag kommer att stå typ här ute i kaffepausen. Så kom fram då så får vi en sån. Med det så tänkte jag avrunda. Tack så hemskt mycket, Caroline. Varm applåd.